Det är här, ur sjön Norra Vixen, som Eksjöborna får sitt kommunala dricksvatten. Men redan i fjol stod det klart att vattentillgången inte räckte till och begränsningar i användandet infördes. Begränsningar som fortfarande gäller i ett försök att förekomma den befarade vattenbristen den här sommaren. Ja, man använder så lite som möjligt från kranen. Och det är liksom när man Man reducerar ju den, det behovet här. Till den öden, ja. De senaste årens vattenbrist har slagit hårdast mot Öland och Gotland. Men en kartläggning som TV4 Nyheterna har gjort visar att hela 24 av 210 svarande kommuner befarar att de kommer att få vattenbrist i sommar. Grundvattenmätningar visade redan i mars i fjol på nivåer under eller mycket under det normala. Samma mätningar i mars i år visar på ännu värre läge. Kommer det inte lite nederbörd så kommer läget vara i juni, juli, augusti kanske rätt så prekärt läge. Att delar av Sverige skulle få problem med vattenförsörjningen förutspåddes redan för tio år sedan i regeringens klimat och sårbarhetsutredning. Och frågan är varför inget gjordes redan då? Ja, det, det kan man ju naturligtvis ställa den frågan. Samtidigt som lite grann till kommunernas försvar så faktiskt det går lite fortare än vad vi trodde för tio år sedan. Och För de kommuner som blivit lite tagna på sängen av vattenproblemen är det till att vara rädd om varje droppe till dess att regnen faller eller eventuella nya vattentäkter kan tas i bruk. Stäng av kranarna när du borstar tänderna, diska inte under rinnande vatten, ha tvättmaskinen full. Samla upp regnvatten. Det eventuella regnvatten i tunna och vattna till trädgårdslandet och rabatten. Ja, jag tycker det är en jätteviktig fråga. För Slarvar vi med det så får vi båda större problem.